började för 4 år sedan. Inom Teknik College så bestämde vi oss för att ha en gemensam föreläsning för företagen och för studenterna. Från början så var det bara för Teknik College, men senare har det också blivit för hela skolan. Vi tror att vi kan göra så otroligt mycket mer om vi faktiskt kan hitta win-win-win-situationer. Folk som kommer tillbaka och vill ge, elever som vill bli inspirerade och företag som också blir inspirerade. Och på så sätt så kan man skapa en boll som börjar rulla, och nu börjar den verkligen få upp ganska bra fart. Och vi tror att det kan få väldigt stor impact, framförallt för studenterna men också för företag och för Stenungsund och området som helhet. Och även här då på sikt kan man skapa mediapartners av att man faktiskt skapar en relation. Allt ni gör, dokumentera, statistik, hur ser den ut, det blir väldigt viktigt på sikt, och framförallt så ska ni fylla på er LinkedIn. Teknikcollege handlar om att få näringslivet att möta eleverna tidigt så att de vet och är förberedda på vad händer när de kommer ut efter studierna. Jag tyckte det var intressant, det var väldigt brett område. Jag lyssnade på det här förra året och jag var lite rädd att det skulle vara samma, men det var ju ett helt nytt material. Vi fick ju inslag från flera olika föreläsare och ja, det är briljant ser det ut av. Jag tycker det är jättebra att vi gör saker för våra studenter, och det handlar ju om att inspirera och se möjligheter i framtiden, så att det är fantastiskt bra att komma här, tycker jag. Dagens föreläsning handlar om att vi vill skapa en mötesplats där de konkret kan man se detta gör företagen, de inspireras av de för detta eleverna på Nösnäs som kommer tillbaka och berättar hur de har blivit framgångsrika. Jag är en gammal alumn från Nösnäs gymnasiet och idag är jag här för att ge tillbaka lite till eleverna genom att föreläsa på prestation i världsklass. Nu för tiden jobbar jag på Saab i Linköping där jag arbetar som projektledare för nästa generations Gripen. Alla här inne är ju framtida ledare. Sänk det här trycket på axlarna lite. Jag hade ingen aning om att det var här jag skulle jobba med. Men jag hade hela tiden en liten ambition och en liten riktning, och så jobbade jag hårt på det. Ja, det var en bra föreläsning man får, även om man inte vet hur man ska bli när man ska börja jobba, så förstår man att det finns, man kan ändra sig, det finns många olika möjligheter. Så det är bra att man lär sig sånt. Helt fantastiskt. Jag känner mig helt energipåfylld och hoppas att eleverna kände samma sak. Jag pratade om vikten av att bygga sitt eget varumärke för att lättare nå dit man vill med sina drömmar och med sina mål. Det här är ju allt det där som signalerar er. När ni har nu varumärket som matchar era drömmar, som matchar era värderingar och det som ni har fyllt med kompetens och erfarenhet som är attraktiv, så är det skitkul om någon ser er.